Och det var någon av Sellaf, han sa en fin sak. Han sa, om vi lever våra dagar som Ramadan, om vi dyrkar Allah som i Ramadan hela året, så kommer vår död att vara en id. Yani vi kommer att vara en lång id i Jannah, förstår ni? Yani det är så här vi måste vara hela året. Vi måste be våra fem salat, kanske be lite extra sunna, läsa lite Koran. Vi lämnar mycket haram saker i Ramadan. Det är så vi ska vara hela livet. Ramadan är inte bara vi ska vara bra muslimer i Ramadan sen khalas, ma'a salama. Utan det ska vara, hela tiden ska vi vara så. Subhanallah. Så det är viktigt att vi har de här thawabit, att vi försöker vara stabila på islam hela livet. Allah al-musta'an. Nas'al Allah yuthabbit qulubana 'ala al-haq. Vi ber Allah azza wa jalla styrka våra hjärtan på sanningen.